Hej! Välkommen till vår YouTube-kanal Sailing Vessel Heart of Gold. I förra avsnittet spenderade vi fina dagar i Malmö och dockan, där vi bland annat fixade med båten och fiskade. Vi seglade vidare till Helsingör mellan åskskurarna och till slut kunde vi lägga till i en lugn och fin hamn. Vi fick en fantastisk solnedgång över Öresund. I det här avsnittet spenderar vi lite tid i Helsingör och vi fixar med båten. Vi seglar till Anholt, där vi lägger till och får en lyckad kväll. Vaknar vi i Helsingör. Strålande väder idag. Kaffet är preppat. Så härligt. Ser vad dagen har att erbjuda. Härligt. Morgon. Ja, härligt. Jag hittade den här. En trasig plastbit. Oj. Känns så där. Ja. Schysst utsikt. Mm. Ja, jag har ju bott sämre. Åh, vad härligt. Och så är det fin utsikt när man ser Sverige. Det börjar likna något. Ja. Det tog en månad. Idag får det bli bad. Just det, strömmen får vi ta. Under morgonpromenaden med Leo såg vi en plats som blivit ledig längre in i hamnen. Vi bestämde oss för att flytta direkt då vinden skulle vrida under dagen och det skulle bli en del vågor på vår nuvarande plats. Ska du nu eller? Ja. Va? Jag vet inte. Hallå? Hoppas jag så rätt nu då. Här får vi lite båttur så här på morgonen. Ja visst. Då tänker vi backar in där då. Tack har vi. Vi fick en perfekt plats längre in i hamnen, väl skyddad. Snart kommer jag över. Så. Propellerverkan gör att båten rör sig i sidled mot babord när man lägger i backen. Något vi använder mycket när vi lägger till. Vi förtöjer alltid för storm, tvärändar och spring i för och akter och eventuellt något tamp på mittknoppen. Så, nu har vi flyttat lite på oss. Det kommer att börja blåsa sydost, ganska kraftiga vindar så att vi ville ligga lite mer skyddat. Så nu är vi inne i inre hamnen. Så här ligger vi fint i natt. Lite båtfix på gång. Ska ta och skissa upp en ny ankarrulle. Den vi har nu sitter ju inte speciellt bra då. Så att vi behöver fixa till den. Här har lite båtkörning på gång. Jo, den ankarrullen som sitter här vid ankaret på peket är ju glatt på bägge sidorna så den åker fram och tillbaks och risken är att kedjan låser sig där så vi ska ta och skissa upp den. Skjutmått, penna och block. Tar alla mått som behövs för att skissa upp en ny ankarrulle. Har tyvärr inte hittat någon standard som skulle kunna passa. 10 mm. Bredden på
går undan här Ja, ute idag. det går fint idag med. Som vi igår. Ja. Ut på lite sightseeing. Man blir alltid lite segelsugen när man ser att det går bra där ute. Det blev en fin promenad med Leo runt Kronoborgs slott. Dag 2 i Helsingör. Jag köpte lite säkringar och grejer till båten igår. 2 stycken midi-säkringar. Victron. Vi har haft lite problem med laddningen här. Jag köpte ju 2 stycken brytare på Jula som inte visar sig funka överhuvudtaget. Det var någon faktiskt följare som skrev det. Som ni ser här så sitter de här nere. En ingående och en på utgående. Här har jag fått koppla förbi brytaren helt enkelt. Inte helt snyggt, men vi var tvungna att kunna ladda då. Ja, de här 2 installerar jag då i vintras. Automatsäkringar. Och framförallt den ena av de här har jag lagt av helt. Jag såg då som sagt att jag bara hade 9 ampere till min DC-DC-laddare. Och till batterierna då, till litiumbatterierna. Trots att batteriladdaren som jag har i båten ger 40 ampere då. Och då visade det sig att den här, den har ju inte löst ut, men den ger inte fullt. Så när man då löser ut den och klickar in igen så ger den under en kort period 40 ampere och sen är den nere på 9 igen. Så att det är någon skit med de här. Köpt på Jula, det är bara att reklamera. Nu slänger vi in en vanlig midi-säkring, Victron. Det bör ju funka i alla väder, tänker jag. 60 ampere. Så de 2 ska in istället då, 2 sådana. Och så lämnar vi tillbaka dem där. Så, sitter den där. Så där, då har vi installerat de här små rackarna, midi-säkringarna här. Så en på ingående till DC-DC och en på utgående. Istället för de här brytarna då. Så då ska vi bara se om det funkar här. Då drar vi igång batteriladdaren. 37,2 ampere in och 36,5 ampere ut. Så det funkar bra. Och så kollar vi BMSen också för säkerhets skull här. Och det är den som sköter litiumbatterierna. Japp, 37,8 ampere in. Funkar fint. Mission completed. Jag har ju varit och badat och kastat leksak. Visst var det roligt? Ja. Leo sitter och väntar på att Matte ska komma tillbaks. Kommer hon snart, tror du? Då tar vi bryggseglingen till en ny nivå. Jag och Leo, vi huserar på bryggan. Naturupplevelser inne i hamnen. En skarv hade fångat en rejäl ål. Han kämpade en bra stund. Till slut fick han ner den, men han hade lite problem att simma efteråt. Ja. Septitank som ska tömmas innan avfärd. Bra utrustning i Helsingör. Bäst hittills, tycker vi. Det räcker då. Så, tar du och drar i slangen. Redo för avfärd. Släpper jag här? Ja. Vi lägger loss och ingen vind gör att det blir enkelt att ta sig ut. Det går bra. Pia tar in fändrar och tampar och vi gör oss redo för att gå ut ur hamnen. Vi får möte i inloppet. Vi går ut ur hamnen med utsikt över Kronoborgs slott. Det har varit riktigt fina dagar i Helsingör. Tack så mycket och på återseende, hoppas vi. Väl ut ur hamn går vi upp i vind och sätter storseglet. Vi faller av och går norrut med sikte mot Anholt. Lämnar vi Helsingör, Kronoborgs slott i bakgrunden här. Vi har någon form av Harberassi efter oss här. Det ser lite större ut. Annars går det fint. Vi ämnar att gå mot Anholt idag. Och långt där borta så ser vi Kullens fyr. Ja, det blir en fin dag idag, tror jag.
Vi hoppas på det. Går det bra? Ja, det går jättebra. Eller hur, Leo? Puss en puss. Vi seglar. Vi ska gå till Anholt. Vi ser när vi kommer dit. Det kan ta tid i den här vinden. Halberassin tar in på oss. Leo har järnkoll. Då är det Pia-segling. Skönt. Blir det kappkörda här av en båt, men det gör inget. Det gör det visst. Jonas gillar inte att vi blir kappkörda. Men du ser inte ut att vara så stressad. Nej. Nej. Till allas förtret så blir vi till slut omseglade av Halberassi 50. Nu har vi seglat sedan 10, så 3,5 timme. Det är riktig skitsegling. Vindar som vrir hela tiden och segel som slår och vi kommer knappt någonstans. Men ja, Kronborgs slott syns väl knappt. Så en liten bit har vi kommit. Vi har Kullens fyr där borta. Så mycket för den prognosen. Det är i stort sett vindstilla just nu. Det ser ut som det kan komma lite vind där borta. Det ska väl öka framåt kvällen då, men seglen är helt tomma. Tyvärr. Så det blir motor. Det ser ut som det börjar byggas upp lite väder där borta, men det är på väg bortåt i så fall, tror jag. Efter några timmar för motor ökade vinden rejält. Vi satte segel och gjorde 6-7 knop mot Anholt. Anholt i sikte. Hur mår du, Leo? Lutar det? Härligt grönt vatten utanför Anholt. Ja, det är så fint här. Så nu har vi 10 minuter kanske in. Vi har plattläns, vi har bara storen uppe. Och men det har blåst på bra det sista här. Så nu ska vi bara in och så får vi hoppas att det finns plats så att inte alla ligger långsides. All right, då börjar vi gippa. Säger du stopp? Vi förbereder för att gippa när vinden kommer in akterifrån och vi vill byta bog. Man skotar in seglet så att inte seglet kan få full fart från den ena sidan till den andra. Så, nu. Bra. Där. Vi möter en av fiskebåtarna från Anholt som är på väg ut för kvällens och nattens fiske. Vi närmar oss inloppet till hamnen. Passagen in kan ibland kännas lite tajt med både vind och strömmar och vågor som ställer till det. Väl inne går vi upp i vind och tar ner seglen. Det är bättre att göra det inne i hamnbassängen än att försöka göra det ute i den hårda sjön. Vind då. Ja, det kan vi släppa. Det är platt vatten in i hamnbassängen. Vi går upp som sagt i vind och tar ner seglet utan problem. Får gå fram på fördäck för att få ner det sista av seglet. Något som hade varit lite utmanande när det gått större vågor. Vi lägger oss här, tror jag. Ja, det är hur gott som plats som helst. Ja, jag tror det. Jag tror det kommer att bli mest läder. Vi väntar hårda vindar från sydväst så vi planerar att lägga båten så att vi får så lugnt som möjligt. Nu är det kört. Kommer in med lite fel vinkel mot bryggan så avståndet blir för stort och Pia kan inte hoppa av. Vinder tar båten så vi får göra ett nytt försök. Leo blev nog lite förvånad. Han hoppade av båten och sen åkte vi igen. Så, nu får du vara med. Andra försöket går bättre. Lite mer fart på båten och Pia lyckas fånga bollen med tampen direkt. Sen är det bara att göra fast tampen i knapen och så sitter båten säkert. Andra sidan, ja.
Titta framåt nu så sätter du fast den bara. Sätt fast den runt bollarn. Så ja. Vi får en hel del vind rätt i sidan. För att båten ska hålla sig mot bryggan så lägger vi i växeln framåt med lite varv så att båten ligger och pressar mot bryggan. Sen kan vi i lugn och ro lägga resten av förtöjningarna. Nu är det lugnt. Bra! Jag fick ju sladda in den. Ja. Fast mark under fötterna. Leo tycker det är så skönt att komma in i land och få springa lite. Nu är vi på plats på Anholt. Det är så fint här. Även när det är lite busväder. Det är märkligt hur perspektiven ändras. Vågor som är ganska jobbiga när man är på båten ser inte alls så farliga ut när man tittar på dem från land. När Leo hade gjort sitt passade vi på att besöka Anholt Gin. Det är en klar favorit. Sen blev det kvällen och vi gick tillbaka till båten. Det är kanske ett 40-tal båtar inne i hamn, så gott om plats. De flesta ligger långsides. Så. Hämta bilen! Vi avslutar kvällen med lite pinkastning. Leo hittade en redigt stor pinne. Tack för att ni tittade och ha det så fint.